Ganska ofta är idrotten överraskande och ibland överträffar verkligheten dikten. För bara 6 år sedan spelade Robin Jansson i Bengtsfors som då låg och pendlade mellan division 4 och 5. I höstas satte han det avgörande målet som tog AIK till SM-guld. Det här är en av flera mirakelhistorier från sportåret 2018. För bara 1 år sedan var Robin Jansson en okänd division 1-spelare från Bengtsfors. Han pendlade mellan hemmet, sitt deltidsjobb på hästskosömfabriken och Uddevalla-klubben Oddevold. Och sen suverän brytning på nytt av den här Robin Jansson. Den 24 februari möter de AIK i en kuppmatch. Där ser vi tydligt hur matchens första målskytt men ändå är på. Och AIK får upptäcka backen Robin Jansson. AIK vinner visserligen matchen. Men när de på försäsongen får kris i backlinjen hör de överraskande av sig till just Robin. När det väl var påskrivet då var det liksom, shit vad mäktigt ändå. Det är verklighet. Från den ena dagen till den andra blev Robin Jansson given i startelvan hos toppklubben. Och en viktig pjäs i lagets guldjakt. Tappade målet och 1-0! Hemmalaget gör 1-0 och målskytt är Robin Jansson. I sista omgången behövde AIK en poäng för att säkra SM-guldet. Då spelade Robin huvudrollen. Bra mål! Sagan kunde ju varit slut där, men i december skrevs ytterligare ett kapitel i Robins historia. Det finns de som har kallat mig för nybörjare, det är inte riktigt, men jag är gärna nykomling. Det är ett finare epitet tycker jag. Och apropå ny, Kramer vs. Kramer, det är en riktigt gammal film med Dustin Hoffman och Meryl Streep. Och Kramer i Seinfeld, det är en karaktär som har sin glansperiod bakom sig. Medan Kramer här, eller Kramer om man så vill, är nominerad nykomling på 800 meter. Ursäkta ordvitsandet där, jag vill bara krama ut det sista ur det skämtet. Nu ska vi ta reda på vem som blir årets nykomling och den som ska dela ut priset är ingen mindre än Robin Jansson! I november hade Aftonbladet en rubrik som löd: han klev fram i AIKs guldmatch. Underrubriken var Robin Jansson målskytt. Och efter mitt namn hade de satt ett utropstecken inom parentes. Det betyder väl ungefär, vem hade kunnat tro det? Och visst, för några år sedan när jag spelade division 4 och jobbade heltid på fabrik så kunde jag väl inte riktigt ana att det skulle gå så här. Men drömmar kan slå in och till och med överträffas så länge det finns vilja, talang och kämpaglöd. Och det har alla de 4 nominerade. Tittar man på vilka som var nykomlingar förra året, som Armand Duplantis, Hanna Öberg, William Nylander, så får man väl säga att det har gått rätt hyggligt för dem. Så det är nog bra karma i den här kategorin. De nominerade. Jenny Li Burmansson tog sig till final i slopestyle på OS och blev med sina 15 år och 7 månader Sveriges yngsta vinterolympier hittills. Farten där, Jenny Li. Få med farten nu. Bra. Med seger i den totala världskuppen i slopestyle och ett guld i Big Air på X Games tillhör Jenny Li redan världseliten. I just wanted to stop my run and I did and I'm so stoked about it. Elias Pettersson, SM-guld. Söker Elias Pettersson. Skyttekung och utsedd till SHLs mest värdefulla spelare. Jag visste att det kan vara bra i SHL men att jag skulle göra så här mycket poäng trodde jag inte. Efter succén i Växjö Lakers avslutades våren med ett VM-guld. Elias Pettersson. Under hösten har hans spel och poängproduktion i Vancouver redan gjort honom till en av NHLs stjärnor. Josefin Lindgren Knutsson fick sitt stora internationella genombrott 2018.
Little Thunders höjdpunkt var VM-guldet i thai-boxning som öppnat dörrar till kampsportens proffscen och de stora galorna. Nej, nu ska vi plocka det här guldet liksom. Det finns inget annat alternativ. Andreas Kramer. På en distans som kräver finslipad taktik, uthållighet och snabbhet dominerade han i försök och semi på EM i Berlin. Oj, vad Kramer imponerar! Det är nästan osannolikt bra nu. I finalen spurtslog han världsmästaren och tog hem ett överraskande EM-silver. Den första svenska herrmedaljen på 800 meter utomhus sedan 1946. Ja, det känns underbart, gör det, ja. Och vinnaren är... Elias Pettersson. Ja, Elias Petterssons fruktade skott och fantastiska spelsinne resulterade i både SM och VM-guld. Och efter bara några månader i NHL har experterna börjat jämföra honom med Wayne Gretzky. Här för att ta emot priset är Tre Kronors förbundskapten Rickard Grönborg. Grattis. Oj, vad tung den var. Ja, grattis Elias. Fantastiskt roligt. Han har jobbat fantastiskt hårt för att vara där han är. Det var ganska roligt när man tittar på den här filmen bakom här. När han sköt det här målet för Tre Kronor under VM. Alla på bänken stod och skrek, skjut! Och det gjorde han ju. Och det var ganska bra resultat på det. Han har jobbat väldigt hårt för att vara där han är. Jag tycker det är många som ska såklart tackas. Ånge, där han kommer ifrån. Liten håla, men fantastiska människor som bor där. Stort hockeyintresse. Timrå, såklart. Lite större ställe där han får fortsätta finsnida på de här detaljerna. Och såklart Växjö där han avslutade innan han flyttade över till Vancouver. Mor och far hans, grattis till er också, för ni har gjort ett fantastiskt jobb. Inte bara att ni har en fantastisk hockeyspelare, men en fantastisk människa. Och jag har fått förmånen att coacha han. Och det känner jag heder till. Så grattis Elias.